Dagens gäst har skrivit en roman som skildrar socialtjänsten. Den beskrivs av författaren själv som en modern tjänstemannaroman som tar läsaren bakom kulisserna i socialtjänstens arbete med familjer och barn. Det är en roman om kärlek, gemenskap, moderskap, hat och extremism. Välkommen hit, Jeremia Karlsson. Ja. Och boken heter Sorgens kammare och ingenting annat. Nej. Och det är din andra bok. Förra boken var Tystnadens älskare, stjärnornas vän. Stämmer bra. Du, den här boken, om vi börjar där. Du säger att det är en socialtjänstthriller. Mm. Vad är det? Man kan väl säga lite förenklat att det är en typ av deckare. Mysteriet är alltså en familjesituation och de som i vanliga deckare är poliser är istället socialsekreterare eller socialarbetare av olika slag. Mm. Och polisutredningen är alltså en socialtjänstutredning. Så det kan man lite kortfattat sammanfatta det som. Okej. Okay. Boken handlar om en tjej som heter Miriam som får reda på att hon är gravid. Mm. Okej, okay, men vad händer sen? Du behöver inte avslöja för mycket. Nej, inga spoilers här. Jag tänker inte säga för mycket. Men vad kretsar det kring? Liksom? Det handlar om att hon får reda på detta. Och ganska snabbt så kommer pappan till det blivande barnet och hans familj att utöva påtryckningar på henne att hon ska ta bort barnet. Och de får oväntat medhåll från skolkuratorn. Miriam då, hon får välja svårighet att fatta det här beslutet. För å ena sidan så funderar hon på om hon gör det hon gör på grund av en hämnd mot dem. Eller om hon fattar det på grund av något välgrundat beslut. Och hela första delen av boken handlar om att hon beslutar sig att behålla barnet och sen måste strida mot, eller få hjälp av, det beror på lite hur man ser det, mot myndigheterna, socialtjänsten, som är ganska kluven hur de ska ställa sig till den här situationen. Hon lär känna en black metal-sångare som heter Gabriel. Gabriel Grav heter han. Så hela del två handlar om honom och sen i del tre, och här kommer jag inte berätta så mycket mer, men nej, då blir hon faktiskt placerad på ett utredningshem. Right. Och där fortsätter striderna. Du, hur var det att leva sig in i en ung tjejs liv på det här intima sättet som du faktiskt har gjort i din bok? Du är, vad du är, 28 bast, ja. Lund, snubbe. Ja. Ja. Nej, visst, alltså den, man kan väl det är inte lätt att veta alla saker, men jag har väldigt många kvinnliga bekantskaper och har växt upp, alltså, omgiven av tjejer. Jag hade en jättenära relation till min egen syster till exempel. Och det som jag tänker ändå är att vi någonstans är människor och vi står någonstans inför många gånger samma slags utsatthet. Och det är klart att jag har aldrig fött ett barn och kommer aldrig att föda ett barn, så jag kommer aldrig kunna veta hur det är, men jag tror inte det är det som är kanske riktigt, alltså när man, om man tänker så, då måste man utgå från att vi är väldigt, väldigt olika som människor, och det kanske i sig, det kanske inte jag köper riktigt, utan jag tror man med empatins hjälp kan komma ganska långt, om än inte ända fram. Mm. Du är ju inte bara författare, utan du är också utbildad socionom. Mm. Den här andra boken du skriver, där man faktiskt märker att det här är en människa som har erfarenhet av socialtjänsten. Ja. Vad ska jag säga? Hur blev det så? Alltså, hur gick det från att vara socionom till författare? Nej, jag har aldrig sett att jag går från det ena till det andra, utan att jag åker på två spår samtidigt. Jag skrev långt tidigare än jag var socionom. Jag började skriva redan på lågstadiet och sen har jag hållit på med lite olika konstnärliga saker, kan man säga. Jag jonglerade väldigt mycket under mellanstadiet och uppträdde runt omkring Skellefteå och sådär mycket. Men sen tog jag upp skrivandet på högstadiet, eller om man kanske rent ska säga gymnasiet. Och sen dess har jag skrivit i stort sett varje dag. Och sen började jag läsa till socionom när jag var 20 år, tror jag. Så det är inte så att de har uteslutits varandra någon gång, utan jag har alltid varit väldigt intresserad av båda sakerna. Mm. Du har ju jobbat en hel del med unga, bland annat barnavårdsutredning inom socialtjänsten, utredningshem, asylboende för ensamkommande flyktingbarn. Vi ska prata lite mer om hur mycket av dina arbetserfarenheter som faktiskt finns med i de här böckerna. Ja. Mm.
Alkalin med Alizé, och du lyssnar på P4 Malmöhus där Karin Olsson Bendix har precis kommit in med den senaste nyheten om det som hänt i Dalby, stenbrottet utanför Lund. Berätta, Karin. Det är ju tyvärr väldigt tråkiga nyheter. Det var ju två personer som skadades mycket svårt efter att ha fallit ner i Dalby stenbrott. Ett fall på kanske 10-12 meter. De här två personerna, det är, enligt Aftonbladet så rör det sig om en kvinna i 30-årsåldern och en 9 månader gammal bebis. De är nu döda. Polisen trodde ju först att detta rörde sig om en olycka, men man har nu anhållit en man misstänkt för mord. Mer om det här hör ni såklart under våra nya sändningar under dagen. Dagens gäst är författare, skrivit många böcker, två böcker, men skrivit även krönikor, noveller och så vidare. Är ganska flitig skribent och författare, måste man ändå säga. 2006 blev du också, fick du... nominerad till Lilla Augustpriset som 20-åring. Ja. Sista gången man kunde bli, men det är upp till 20 år. Ramea Karlsson, du är här och gästar oss. Som jag berättade precis innan låten, så har du ju en hel del erfarenhet av unga. Du har jobbat som socionom, bland annat på barn- och vårdsutredningar inom socialtjänsten och asylboende för ensamkommande flyktingbarn. Och dina böcker handlar mycket om socialtjänsten. Mm. Men hur mycket av dina arbetserfarenheter finns med i de här böckerna? Ja, jag har en lite dubbel roll. Alltså, å ena sidan har jag ju då min skyldighet att på något sätt uttrycka mig angående samhället och vara trogen mot någon typ av verklighet som jag ser. Å andra sidan så har jag en tystnadsplikt att förhålla mig till, så att det jag gör är att jag måste blanda, och om jag överhuvudtaget använder mig av någonting som har hänt så får jag se till att inte någon lider men av det. Men... Det är ju lite lättare att skildra socialtjänsten som sådan. Alltså, det rapporteras fruktansvärt mycket nu också om hur socialsekreterare har det på sina jobb. Och jag har ju varit med om detta. Så mitt första socionomjobb var till exempel, jag kom till ett ställe där jag hade 15 utredningar och 15 uppföljningar. Människor hann inte med sina jobb. De fick sitta till 8 på kvällarna. Vissa stannade och sov över i byn eller småstaden där jag jobbade. Jag personligen ställde inte upp på det, utan jag försökte hålla mig till tiderna. Men då blev det på bekostnad att jag inte passade in där, till exempel. Och det är väldigt tragiskt att det är så. Det finns ingen riktig kollektiv kraft, känns det som, att faktiskt sätta gränser många gånger. Och det är sånt jag försöker skildra också, att man mer eller mindre förutsätts bränna ut sig själv. Och det är många som gör det. Jag känner rätt många socionomer också som har gått igenom liknande saker. Alltså, det har ju faktiskt, det som du säger, media har skrivit, och det har ju skrivits otroligt mycket den senaste tiden på grund av det som hände i Karlskrona med Jara-fallet. Den här unga flickan. Men du tycker att liksom medias bild alltid oftast skildrar när det går snett, att man sällan lyfter positiva situationer om socialtjänsten. Det är väl ganska naturligt att man skildrar alltså media ska ju någonstans granska makten. Men det kommer alltid vara så att det saknas en viktig bit, eftersom du kan aldrig gå till en socialsekreterare och fråga varför gjorde ni så här och förvänta dig ett svar. Det som jag ville göra med min första bok var ju att faktiskt skildra det lite mer rättvist, och så att man får följa socialtjänsten just inifrån. Men det är inte den enda, alltså man följer både socialtjänsten och en pojke i den första boken. Så det är alltid, det är ungefär som när Henning Mankell skriver sina deckare, så får man ofta följa både, så att säga, gärningsmannen att de går och parallellt polisen. Och vissa kapitel handlar om den ena och vissa om den andra, så det var en förebild för mig. Vi har väl lyssnare i Ystad kanske som hör detta, så... Du, inom socialt arbete finns det sällan tydliga slut, har du sagt. Vad menar du? Det är ju en stor skillnad, som jag tänker mig i alla fall, mordutredningen går till, att du har ett mord och du har gärningsman eller gärningsmän eller någonting. Det går ut på att fånga dem och sätta dem bakom lås och bom kanske. När det gäller socialt arbete, så, och särskilt när det handlar om barn och unga, så är det ju snarare så att det man gör är att kanske man placerar dem, men det är ju
helt enkelt så att det är inte ett slut för den personen. Det är snarare en ny början och man vet inte om man har gjort rätt. Vi ser ju, det har ju också varit uppe i media, de här fallen där folk har blivit utsatta på nytt när de har blivit placerade. Mm. Så det är ju långt ifrån så att man placeras på ett säkert ställe alla gånger, utan det jag vill göra är väl att skildra ungefär hur svårt det här är. Och det är inte ens säkert att slutet är ett slut. Förmodligen är det aldrig ett slut. Och jag har väl försökt någonstans att skildra just den här ambivalensen. Hur svårt eller kanske omöjligt det är att göra rätt. Så det är väl en viss skillnad mellan polisromaner och socialtjänstdeckare, skulle jag säga. Du, Maja, jag undrar, när man liksom kommer in i ett fall, det är oftast känsligt, det är familjer, det är barn, det är många komponenter som är inblandade och det är, som jag sa, det är känsligt. Mm. Hur mycket kan man lägga sig i, liksom? Hur mycket kan man ingripa? Vad som är de värsta eller mest ingripande åtgärderna? Men som socialtjänsten, liksom, hur mycket kan man göra, skulle du säga? Jag kan ju mest uttala mig utifrån familj- och barnområdet eftersom det är det jag har jobbat mest inom. Nej, resurserna finns ju inte alltid, utan i vissa fall kanske man kan sätta in en insats inne i hemmet, en familjepedagog. Det heter lite olika beroende på var du jobbar. Det mest ingripande är ju att placera barn i en annan familj till exempel. Det är kanske inte det vanligaste, men det händer rätt ofta också. Så jag försöker ju skildra någonstans det mest dramatiska och ställa lite på sin spets, just eftersom man gör det mer intressant. Mm. I den nya romanen inleds det faktiskt med att en familj får en familjepedagoginsats och den här personen i fråga upptäcker saker i familjen. Så man får följa lite grann en yrkesverklighet fram tills det börjar riktigt brännas, kan man säga. Mm. Du, den senaste boken, Sorgens kammare, den kan man läsa nu. Den finns ja, ute. Den kom precis ut förra veckan. Ja. Och den första romanen som heter Tystnadens älskare, stjärnornas vän, kom för 2 år sedan. Ja. Så båda finns ute. Och kommer det fler böcker? Det vågar jag inte svara på. Jag sitter med vissa manus parallellt och sen har jag precis börjat dyka upp idéer till en tredje bok. Men vi får se. Vi får se. Ja, men Karlsson, tack så jättemycket för att du kom hit och gästade oss i P4 Malmö. Tack själv. Lycka till. Tack.